Wow, det var mycket coola live. Jag blir så peppad. Är ni peppade? Ja! Yes. Hur många är här för att njuta av prolog 2019? Upp med en hand! Woo! Hur många här är liveare? Upp med andra handen! Okej, hörni. Jag vet att det kan vara höga trösklar att prova på en ny genre inom live. Men vi är så säkra på att ni kommer ha en fantastisk live-upplevelse på vårt arrangemang. Vi är faktiskt så säkra att om ni anmäler er idag eller en vecka framåt, kommer hem efteråt och känner att det här vill jag inte göra om, då får ni hela deltagaravgiften tillbaka. Mm. Det här är det Tunnlaheim saga. Det är en farofylld plats. Där piraternas storhetstid dalar. Och där de framåtskridande stormakterna nu beslutsamt rensar ut skumma tillhåll och havens fria folk. Men ännu finns det gömda vikar. Ännu väntar hemligheter på att upptäckas där de dväljs i glömskan. På vårat live finner du en intrigerande sammansvärjning av hård handel, ren jävla folkfest och det okända äventyrets magiska lustar. En helt makalös piratupplevelse. Okej, hörni. Uppläsare här var Cornelia, en av våra fantastiska arrangörer. Här är Sara, en underbar funktionär. Och jag är Jonathan Stjärnlöf, författare och upphovsman till det som jag kallar The Tunnlaheim Saga. Vi vill tillsammans bjuda in er att komma och uppleva och skapa med oss på vårt nästa arrangemang i april. Friankarnas gryning åter till Ryron. Så vid alla sjöormars ruttnande andedräkt, anmäl er redan idag! Woo! Mic drop.